vi i hjärtat av Stockholm i Gamla stan. Vi är mitt emot slottet. Idag ska vi fråga runt folk ifall de vet vilka vakterna är och vad deras uppgift egentligen är. Yeah, but it was a little bit too late in the last few minutes. And, yeah. Okay. Did you have the chance to talk a little bit with one of the guards? No. No, no. No. Okay, thank you. What do you think about the guards that are in the castle here in Sweden? We just said that they are maybe not strong enough. It's not strict enough. But do you know what the Swedish guards are doing here? No. No? Okay, thank you. That's it. De här vakterna som vaktar här i kungahuset här i Sverige. Ja, det är vaktarna från svenska armén. Och de är skydd för kungliga slottet. Och jag tror inte att de har någonting för att göra krig. Och det är mer attraktion för turister när de byter vakt eller byter rad. Så de har en tid klockan 11. Så under sommartiden det är tusentals turister som samlar och bara kollar på dem att, hur de gör rad och byter rad. Har du någonsin lyckats prata med en vakt? Inte där. Men när de är inte med bra, då de går för att köpa 7-Eleven eller någonting. Och de är helt normala människor som oss. Och, men det är deras jobb att stå och vakta. Så, som ni har sett så har vi intervjuat väldigt många personer idag. Och vissa av er har kanske lärt sig något nytt. Det vill säga, vad gör egentligen vakterna utanför kungens slott?